cambiar y sin otra razón. Oh, oh. Jag vill leva mitt liv bakom solglasen. Oh, oh. Mamma, jag har gråtit för sista gången. Oh, oh. Vi måste skynda oss om vi två ska dö. Ta dina vingar nu så drar vi bort från stan. Bjuda hit så mycket av mina gamla kompisar, utan gärna också bjuda hit några av de yngre, så vi sänker medelåldern lite. Så här sitter jag bredvid Kejo. Hej! Hej Kejo! Kul att se dig! Kul att se dig! Men vänta, nu måste jag ta på mina glasögon. Nej, men det var inte alls Kejo. Nej, nu såg du fel. Då lurar du mig. Här sitter ju Kejo. Hej Kejo! Hej! Roligt att se dig tjejen. Du, vi gjorde ju det här roliga programmet på SVT, Komiker utan gränser. Ja, där man liksom gick ut på att man gjorde bort sig. Har du fortsatt göra bort dig efter det? Hela tiden, för att det är så himla kul. Du är tokig. Ja. Och Klara, titta Klara, du och jag spelade Peter Pan går åt helvete. Hur tycker du att det går här ikväll? Jag tycker det går fruktansvärt bra. Men vad glad jag blir. Och jag är så glad att ni är här och sänker medelåldern. Tack. Ja. Hörrni, nu har det blivit dags för kvällens sista gästartist. Det var ett svårt ord att säga.
För 2 år sedan så bestämde han sig för att gå solo. Han har skrivit väldigt mycket texter om sitt för detta missbruk som har berört många och betytt mycket för många. Och ikväll är han här och ska sjunga sin låt Natten. Och hör och häpna, den är skriven av bland andra Thomas Stenström. Alltså vad är det som händer? Killen är överallt. Ah? Och så säger de att det är för mycket Wahlgrens. Hörrni, här är han i alla fall. Ge en stor varm applåd för Lancelot. Så långt därifrån. Det börjar bli ljus, men långt ifrån dem. Då är jag som ett barn, när jag slåss som en man. Jag har ingenting kvar förutom dig. Och det är ditt fel om du gjorde. Det var allt som hon sa. Känner du färdig nu eller? Helt klar. Ja. Jag är klar. Hur ska du kunna toppa det här? Det går inte. Du får stå här på Allsång med vackra Pernilla. Amen. Det går inte att slå på något. Jag vet faktiskt hur du kan slå det här. För jag vet ju att du kommer faktiskt bilda band på bioduken framöver. Ja, det ska jag ju faktiskt. Du ska liksom bli filmstjärna. Ja. Berätta. Men jag ska spela Anders Herlin i Gyllene Tider. Wow.
En lång film som kommer nu snart. Det ska bli väldigt kul. Det är nära. Ja, verkligen. Som vi längtar. Och det här är ju inte klokt. Men vet du, vi ska faktiskt sjunga en sång nu. Och när du säger Gyllene Tider, så säger jag, vad är det vi ska köra för låt? Sommartider, va? Det är som om vi har tänkt till. Vi kör den allihopa. Sommartider, hej, hej, sommartider. Ja, just det.
så jättemycket. Ni har varit en helt fantastisk publik. Publik?